Efter nästan exakt 100 år här i svängen mitt i byn river nu lantmännen sin spannmålssilo i Tygelsjö söder om Malmö. Och det är Nabil Taha som sätter käftarna i de 18 tornen. Ja, det är egentligen ingen konstighet där. Börja uppifrån och gå ner. Du kniper som ett kex liksom så? Ja, det stämmer det. Ja. Jag har en arm som jag sätter på och sen har jag en sax längst fram. Och sen klipsar jag ner bit för bit ner tills jag kommer hela vägen ner. Och hur långt upp är det till toppen? Jag tror det är en 24-26 meter tror jag det är. Dit upp når du? Ja, det är ingen fara. Har du gjort någonting sånt här för? Ja, jag rev gamla lantmännen i Eslöv. Det har jag gjort ju. Där gamla nya högskolan ligger, det har jag också rivit med höjdrivning där. Och... I Malmö? Det stämmer det. Och till gamla latinskolan rev jag också, så det har varit lite höjdrivningar. Totalt är det 18 hektar som ska bebyggas mitt inne i Tygelsjö. Och det är på Pierre Roberts och lantmännens gamla tomter som Midrock och lantmännen snart ska bygga en ICA-butik och 320 bostäder med torg. Det är många nyfikna som stannar och fotograferar när Nabil Taha sakta men säkert tuggar i sig de 25 meter höga spannmålstornen. Till och med småbarn är nyfikna. Så. Du blir lite så turistmagnet i Tygelsjö. Ja, det är man nog överallt. Där man kan sätta på långa armen.